heter ämne. Gamla bevis, vapen och andra föremål från kända och okända brott hamnar på Polismuseet. Och det mesta magasineras på hemlig ort utanför Stockholm. Och Leif tog med sig kriminologen och kollegan Mikael Rying för att titta lite närmare på några av alla sparade mordvapen. Ja, här har vi verkligen kategorin annorlunda mordvapen. Det här är ett mordvapen använt i Sundbyberg 1959. Det här är alltså en person som mördat den här då. Han fick en ler elefant i huvudet. Ja. Nergodselefant. Och du kan ju tänka han såg ut efter det. Sånt här förekommer i olika varianter vad vi mord och... Man tar tag i en ljusstak och dänger till någon med. Det är inte ovanligt. Det ska ju vara någonting som går att ta i hand. Det här tillhör ju mera otympliga kategorin. Men den är väldigt tung. Vad kan den väga? 3, 4, 5 kilo kanske. Och den duger naturligtvis gott till att spräcka skallen på någon. Men just elefanter i lergods är väl... De är inte så vanliga. Nej. Det här är min första elefant i lergodsen. Som har använts, som jag känner till, som har använts i samband med dödligt våld. Det beror på lite var man befinner sig. Om man är inomhus där de flesta mord sker så kan man tänka sig att blir man väldigt förbannad och befinner sig i köket, då är det ju kniven som är det vanligaste naturligtvis. Det står ju sådana här knivställen. Ja. Kniven är en klassiker. Det är också det vanligaste mordvapnet. 40-45%. 40-45%. Nästan hälften alltså. Här har vi också ett trubbigt mordverktyg. Men en yxa. Ja, köttyxa. Det är väldigt starka känslor inblandade i de allra flesta fall. Ofta sker det i bostäder mellan människor som känner varandra. Om män mördar sina kvinnor till exempel så är det ju vanligt att det sker i väldigt stark affekt. Ofta handlar det om en separation. Och då är det ju det som finns till hands. Och de flesta har ju inte tillgång till skjutvapen. Så det vanligaste är ju då kniv och till exempel strypning, kvävning. Att det blir väldigt alltså det blir en väldigt stark känslomässig urladdning. Ja, ja. Sådana här finns ju inte längre. Det. Jag har ju visst en köttyxa hemma, men de ser inte alls ut så här. Och den här ska man ju då ha för att möra biffarna på den här sidan. Och medan den där ska man då hugga av saker med. Inget som jag skulle använda direkt. Här har vi då mordvapnet. Ja, då får vi kika på det då. Det verkar vara en morakniv. Det är en morakniv. Den är i det här sammanhanget klassiska morakniven. Ja. Morakniv och brödkniv, det ska vara det. Här ser man då. Från Frost i Mora. Ja. Och den här ska jag inte rekommendera om någon ska knivhugga någon. För att det vanliga är ju då, den har ingen parerstång nämligen. Som tar emot. När man då hugger så finns det då en mycket hög sannolikhet att gärningsmannens hand åker ner och anskär sig själv. Det händer även när de har vapen med parerstång på, och vilket är polisiärt tacksamt. Karaktären på det dödliga våldet har ju förändrats en del över tid. Att tidigare var det ju väldigt mycket familjemord. Till exempel på 50-talet så var 20% av de anmälda fallen dödligt våld. Det handlade om spädbarns, alltså barnamord eller barnadråp. Och sen har det förändrats över tid. Alltså, samhället förändras på många sätt. Att många av de som var missbrukare, för det fanns inte narkotika till exempel. Det var inte samma typ av missbruk. Men också att det fanns påhuggsjobb överallt. Alltså, man spelade någon slags roll. Man gifte sig tidigare. Man hade ett mer stabilt liv. Idag är de som blir missbrukare, de börjar ofta i tonåren. Det blir liksom ingenting av det här. Va? Och de vistas där det finns kniv. De blir osams som en skitsak. Typ en flaska sprit eller en femma eller någon tjej. Och så är det kniv som finns till hands. Och många av de här är dessutom impulskontrollstörda kan man säga. Det är lätt att de tar till våld när de blir förbannade helt enkelt. Och det blir den här utgången. De mördar sin bästa kompis och kommer nästan aldrig ihåg någonting av det egentligen. Tillverkande i London. Ja, visst. Jaha, på det viset. Som detektiverna hade vi förr i tiden. Analyserar denna klassfinger av... Det här är ett brodermord. 1891.
Det var en person som hamnade i ekonomisk misär och han sköt sin bror med den här revolvern. Det var 1891. Han bodde ovanför Nybroviken och så kastade han vapnet efter det i Nybroviken. Och det hittar man då vid muddringsarbeten. På den tiden så fanns det sånt här i de flesta medelklasshem. Man var fri att gå in på en järnaffär och köpa sig en revolver eller flera om man så ville utan någon särskild prövning av ens lämplighet. Och det här är ju ingen märkvärd, men det räcker naturligtvis att skjuta någon i huvudet. Men jag skulle tippa att trots förvaringen i Nybroviken så skulle jag gissa på kaliber 22. Alltså en sån här som man laddar med salongsgevärsammunition. Den här skulle man även med dagens teknik ha stora problem att utsätta för en modern ballistisk undersökning. För att den är så pass sönderrostad. Att tidigare var det vanligare med dödligt våld utan vapen. Sen har det blivit vanligare med vapen. Men hela tiden är det, alltså, när vi talar om vapen så menar jag inte skjutvapen utan vapen generellt. Och skjutvapen har legat ungefär på samma nivå hela tiden. Men kniv har då blivit allt vanligare. En sån där orsak till att stabiliteten när det gäller skjutvapen, det är ju att en ganska konstant andel av befolkningen och en låg andel av befolkningen har tillgång till skjutvapen. Jag tror att det vore ganska lätt att utöka andelen som skjuts ihjäl i Sverige om vi exempelvis kraftigt liberaliserade vår vapenlagstiftning. Om vi gav exempelvis folk, de skulle lika gärna som man går in på en bensinstation och köper en morakniv, så skulle man kunna gå in där och köpa sig en revolver eller en pistol. Va? Då skulle vi nog ganska snabbt realiteterna återspegla sig, nämligen som att det är långt enklare att skjuta igen någon än att hugga igen. Polisen har sparat 10 000 föremål från gamla brott och finns på polismuseet och på magasinet här. Varför sparar man sånt här? Ja, det är ju det, vadå, det är klart man ska spara på sånt. Det är ju samtidshistoria. Det där första vi såg som låg där, som vi inte kom att prata om, det var ett Bessman. Och det används vid ett rånmord 1910. Rånmördaren Anders som slår ihjäl en kassörska på ett växelkontor. Han är den sista som blir avrättad här i landet. Så att det är kriminalhistoria så det dånar om det. Men vad kan man, varför är det så viktigt att spara då? Okej att det är historia, men vad lär man sig av det? Ja, det är, hur många tror du slår sig ihjäl med ett Bessman som då är ett viktmått idag? Men han tar alltså med sig det från där han bor ut i skärgården och åker in när han ska råna en kassörska. Vad har han för mordvapen? Jo, ett Bessman. En del av hans vardag, så att säga. Idag, om det dök upp ett Bessman i en mordutredning, då skulle vi skulle se ut som frågetecken alla. Men det fanns vapen där som ni inte ens fick filma? Ja, det är riktigt. Och anledningen till att det gällde då i det konkreta fallet ett mycket uppmärksammat brott, ett knivmord, och att det finns anhöriga som säkert inte skulle uppskatta ett sånt inslag. Vad tänker du på för brott? Ja, det var mordet på Anna Lind som blev just ihjälstucken med en morakniv. Och det finns väl ingen anledning att visa det. Det var en vanlig morakniv, punkt. Det är väl så, ju längre tiden går så blir det mindre känsligt. Ja, ändå. Det är klart. Så att, om, när vi står här om 10 år, du och jag, det vill säga jag sitter eller kanske till och med ligger ner vid den tidpunkt, då kanske det ju låter sig visas. Men det är ju sånt där som anhöriga definitivt ska, man ska ha dem i åtanke. Va? Det river upp en massa gamla sår och sånt där i onödan. Annars är det ganska odramatiskt. Alltså grovt våld, det är, i den meningen, det är hafsigt och slafsigt och styrt av mycket starka, kaotiska känslor. Det sker i ögonblicket och sånt där. Allt det där, den slakteribetonade verksamheten som vi ser i fiktionens värld, den är sällsynt förekommande. Det är saker som bara händer för att allt har gått över styr. Mycket spännande kriminalhistoria finns alltså magasinerat hos polismuseet. Ja, det är ett sånt där ställe jag skulle kunna tänka mig att åldras och dö på. Ja. Du...